Ja, då var vi på Knutstorp. Ut på start- och målrakan, banans snabbaste parti. Sexans växel, ibland lite på varvstoppen nere här. Bromsar på strax efter 100, 75 meter där någonstans. Sen är på tvåan, då håller man ut första delen av den här kurvan. Och sen på, och så tajt, fin utgång. Tvåan, trean, fyran. Så går vi på femman, kommer till ett intressant parti här över krönet. Bilen blir lite lätt, släpper gärna lite och ett intressant parti. Sen är det fullt på femman i den här nästa. Vänster och sen hårt ner inbromsningen på trean. Det blir oftast lite understyrt i uppförsbacken här. Den slår upp i kraften och sen har vi nästan Sveriges långsammaste kurva tror jag. På ettan i många bilar och tvåan i våran bil. Svårt att få ner kraften här. Och sen har vi en ganska skön kurva som man inte bromsar för. Man bara kör igenom treans växel. Trean, kvar på trean har vi lite kurvan. Den kvällsposten kurvan. Sen ner för backen. Typisk Knutstorp och här har vi lite kurvan. Mycket svårt att få in bilen där eftersom vi skjuter på utför. Och sen har vi bra grepp i uppförsbacken här sista kurvan. Och så släpper det utgången. Och sen är vi tillbaka på start och mål. Och upp på sexans växel. 210.
well done.